Hej alla. Jag heter Kerstin Hamre. Jag jobbar på Region Västerbotten som projektledare för projekt Kultur för seniorer, kultur och hälsa. Och Region Västerbottens vägnar vill jag hälsa er alla väldigt varmt välkomna till den här dagen, till den här konferensen om kulturens betydelse för ett aktivt och hälsosamt åldrande. Varför det här projektet genomförs, det har med två viktiga faktorer att göra. Dels har det att göra med de gemensamma utmaningar vi står inför med en åldrande befolkning. Dels så har det också att göra med det faktum att många äldre idag lider av ensamhet och är mentalt och fysiskt understimulerade. Alla som är från Dorotea, räck upp en hand. Bra. Norsjö. Underbart. Skellefteå. Ja. Nordmaling. Ja, ser du? Vad ska vi hitta på mer? Vi kan säga, jag ser Lycksele. Oj, oj, oj. Men dessa, och så får jag en fråga till, sen ska jag sluta. Hur många av er är här är politiskt engagerade? Alltså, nu menar jag liksom invald någonstans. Toppen. Och med det här vill jag visa, nu har jag visat. Vi har länets alla hörn och Lycksele i mitten och politiker. Då har vi nästan bevisat att det i alla fall är ett jättestort intresse för de här frågorna. Ja, innan jag börjar så tänkte jag tala om att jag kommer att använda ordet årsrik som synonym för äldre och gammal lite här och var. Och det beror på att vi, när jag var i SPF-seniorerna, så ondgjorde vi oss över att det inte fanns några positiva synonymer i akademins ordlista till äldre och gammal. Det fanns bara sånt där som vissnad, att ha gubbat ner sig, ha blivit senil etc. Och då var det en SPF-are i Värmland, en läkare P.O. Magnusson, som sa: vi ska kalla oss för årsrika. Vi är rika på antal levda år, vi är rika på kunskap och så är vi rika på något som man inte kan läsa sig till, nämligen livserfarenhet. Så jag använder det här ordet så mycket jag kan, har tagit kontakt med akademins ordlista för några veckor sedan. Kunde man tänka sig att få in det här ordet där? Och de sa, för sent för den här upplagan. Gick in och såg hur ofta det här ordet används. Och så sa de att om det används lika mycket 2015 som 2014, då kommer det in. Så jag hoppas att ni alla i olika sammanhang använder ordet, för jag tycker det vore så bra om det kom in i akademins ordlista. Problemet är inte de gamla, det är vi runt omkring. Men trivs ni och mår bra i era arbetslag, då mår de gamla bra. För jag brukar jämföra, när min mamma mådde bra, då vågar jag gå ut i köket och prata med henne. Men när hon skramlar och lät, då är det inte bra. För jag påstår, utan att be om ursäkt, att våra gamla idag dör av sinnessvält. Här sitter kroppen. Men hur sitter den? Hallå! Hallå! Finns det någon här? Och dagen går ut på att sova. Eller hur? Och sen när kvällen kommer, då är de så trötta så då måste de ha sömntabletter. Och så har de sovit hela dagen. Med lite pauser. Jag vill inte ha det så. Kroppen lever, men själen har dött. Därför att det är det vi inte satsar på idag. När det gäller ekonomin. Och folk frågar 90-plus-träning, vad gör ni då? Ni sitter ner och gör lite armrörelser och sjunger sånger. Nej, nej, vi tränar. Vi lyfter hantlar, svingar kettlebell, kör med boxningssäck. Tränar kondition, det är viktigt med explosiv styrka. Att det kanske finns någonting, att vi rör oss mer och på ett annat sätt när vi är barn. Ett trappa eller ett staket blir en utmaning, något lite mer lekfull rörelse. Och vi växer upp och vi arbetar, vi tränar för någon kanske åker Vasaloppet eller springer något lopp. Det är väldigt aktivt i alla fall. Sen efter 50 års ålder där någonstans, då börjar vi tappa 2% av muskulaturen per år. Och när vi är 65 och slutar arbeta,
det är kanske sista gången man lägger sig ner på rygg och försöker ta sig upp igen. Jag tänkte vi ska prata mer om vad vi gör. Balansträning till exempel. Av alla som är 65 år eller äldre så kommer en tredjedel av dem att ramla i år. Var tredje, var fjärde ungefär, säger statistiken. Och det är ganska många. I år, 2015, så går ju demografin så här. Det finns lika många 65-plussare som det finns människor i arbetsför ålder. Och Runar här, han var 91, ung i gruppen. Han tycker att hans balans är så där. Men för 3 veckor sedan så stod han på ett ben på den här pilatesbollen. Det är inte många i min ålder som klarar det.